The play tires is on. Ja, just det. Den var ju inte van vid. Är du redo med det, eller? Jag gör på A little bit too fast, maybe.
Ja du Johan, Ja, du det var roligt hittar en Evo igen. Ja, precis. Så berätta lite om Evon här. Nej men, ja, vad ska jag säga? Den är byggd av en Ron Saras heter han, från Hoonigan, USA då. Så den fick jag hem för några veckor sedan. Så vi tänkte att vi skulle prova lite idag då. Den har funkat som man hade tänkt ungefär. Ja, det gick rätt bra ju. Ja, det tycker jag absolut. Ja. Den är jättelätt körd, så om man bara blir lite varm i kläderna så tror jag det kommer funka bra. Ja. Tror jag. Lite snabba specs på den som är kul att veta. Som du vet. Strokad motor, 2,2 liters. Lite olika effektlägen från 550 på hjulen upp till 750 på hjulen. Ja. X-shift, sekventiell låda och hydraulisk handbroms. Hårda diffar. Så ja, men det känns som det funkar jättebra tycker jag. Så det är ändå rätt mycket originalgrejer kvar på bilen? Alltså diff och... Nej, det är helt andra diffar här. Ah, okej. Är det. Och den som original är väl drivaxlar egentligen. Ja. De är original. De verkar hålla skapet ändå. Okej. Så de gör. Så den här bilen den är preppad kan man säga? Den är preppad, den är byggd för att gå så här. Så att, Ja. det är hela tanken från början med den där liksom. Ja. Att den ska köra gymkana med den då, så det är lite typ samma stuk. Rycka och slita och skilja åt grejerna. Ska du börja köra gymkana igen eller? Nej, det ska jag inte göra. Nej. Jag kör bara för att det är kul. Ja, släppa på trycket typ. Ja, det behöver man ibland. Ja. Så att, ja. Men alltså den är pigg. Den är pigg, ja. Ja, absolut. Den Men den här är ju ändå rätt unik också, för det är en RS. Den är ja, precis. Och de gjordes i vadå, 300? Ja, typ 350 stycken tror jag. Ja. Så det är ju väldigt speciell modell så är. Och så mycket kolfiber. Ja, det är det med, ja. Precis. Så den är ju inte speciellt tung den här bilen. Nej, den väger inte så mycket. Det gör den inte. Nej. Det är ju, nej, men den känns jättebra bilen. Det tycker jag absolut. Det är så stor skillnad om man säger köra Audi och... Ja, men precis. Jag tänkte precis det. Vi går över och kollar spexen på den här. Vad är det vi... Är det ungefär samma effekt här eller vad arbetar vi med här? Ja, det kan man säga. Det är typ 800 i motorn på den här, skulle man kunna säga. Är det. Med stumma diffar då, eller ja, det är SQS-diffar fram och bak, svetsad mellandiff. Så jag kan ju inte använda någon handbroms i den bilen. Så man får vara lite mer våldsam när man kör den bilen. Det är Scandinavian Flicks med den här all over. Verkligen. Det är därför du kastar så mycket då? Ja, det måste man göra, annars går det inte liksom. Men har du byggt den här i grunden eller? Nej, den är köpt sån. Ja. Så den är. Så jag har egentligen inte... Jag har nog inte gjort någonting direkt egentligen på bilen. Har jag inte. Det är ju skönt också. Ja, den har funkat jättebra. Så nej, det är inget att klaga på. Men vad är lite motorspex på den då? Ja, sen säger jag, men det är Pupla-topp, Catcams, GTX 3582 turbo. Ja, men sen är det original låda, RS2-låda, original drivaxlar, andra diffar då, ja men. Det är häftigt. Ja. Det är många år de har hållit den då. Ja, det håller ju och går bara. Ja. Men det gör det. Det är väl fördelen med Audi. Ja, det är roligt. Sådär. Och betydligt bättre motorljud i dem än i en Evo tycker jag. Ja, om man säger så här. När jag stod här nere så stod jag och lyssnade. Ja. Där kommer Johan, han är längst upp. Ja, nu är han i depårakan. 3, 2, 1, nu! Tjoff! Ja. Man hör direkt. Ja, men det är ju... Det var... Ja, Evon var lite svårare för den låter inte så mycket. Men det gör inte. Det låter mer som en vanlig rallybil eller vad som gör. Ja. Vanlig 4 liksom. Så, ja. Men idag då, av de här två bilarna, vilken var roligast att köra? Ja, men det är helt klart Evon tycker jag. Det är så lättkört på något vis. Jag har kört rally med Evo och det är i stort sett samma sak. Man bara sitter och kör. Jag sa till Mikael som åkte med att man skulle nästan kunna sitta med en kopp kaffe i Parisen liksom med Evo. Utmaning. Ja, men det är liksom så skillnad. Det här får man ju liksom brottas med. Ja, det är ju jättestor skillnad där. Det går inte alls att jämföra. Så får man liksom bli lite varm i kläderna på den där så tror jag man kan åka jättebra med den. Det tror jag. Det går nog åka fort på svart med den tror jag. Ja. Men nu var man lite för grön på den än. Men... Hörde jag gatbil Bresladden nästa år? Det är inte omöjligt. Det hade varit skoj. Det hade varit skitkul faktiskt. Det kan bli så. Ja, det är nice. Comeback på gatubil. Ja, men precis. Ja, men det är bra. Tack så mycket. Tack. Tack.